Dagbladets bragdmedalj tilldelades Malmö FF för den serie av bragder som förde MFF som första svenska lag fram till finalen i europeiska mästerskapen i mästarcupen i fotboll. I studion i Malmö sitter Kai Sundström med några minst sagt överraskade himmelsblåa. Ja, det gjorde det säkert att i och med vi förlorade finalen mot Nottingham Forest på dubbla mål, en final som vi kanske kunde ha vunnit om vi hade haft ordinarie lag, så var jag pessimistisk, trots att vi hade gjort en rad av bragder innan. Vi hade i alla fall besegrat Frankrikes, Sovjets, Polens och Österrikes mästarlag. Så vi tycker nog i alla fall att det ligger en hel del berättigande i att vi fick medaljen. Och för oss är det glädjande att en klubb blev uppmärksammad. Tidigare på fotbollsområdet har det bara varit tre individualister. De var Rydell, Agne Simonsson och Kindvall. Nu får vi som första klubb den här utmärkelsen. En klubb i vanliga fall kan bli svenska mästare. Man kan bli serie eller cup. Man kan få lokala utmärkelser som rundturens guldmedalj. Men en utmärkelse som det här som står över alla sporter, som står kanske högst utav alla i Sverige, den sätter vi ett oerhört stort värde på och vi är mycket, mycket tacksamma. Och jag hoppas att denna utmärkelse till MFF ska bli en sporre för de andra fotbollsklubbarna i Division 1 att lika helhjärtat satsa på utvecklingen som vi och några andra till har gjort. Kent Jönsson, du trodde inte på det här? Nej, helt enkelt gjorde jag inte det. Varför inte? I konkurrens med Steinmark och Borg, Frank Andersson, så måste man vara realist och trodde jag faktiskt inte att det skulle gå vägen. Anders Puskas Ljungberg, när tycker du att ni satte in den definitiva guldstöten? Ja, jag tycker att alla matcherna i och för sig hade sin bragd, men den matchen mot Wisla Kraków hemma när vi låg under med 1-0 och vände matchen till 4-1, den får man nog ta som främst av alla om man ska ta ut någon. Och där hade jag ju den turen att göra tre mål och det är kanske därför också att jag sätter den som allra först. TV-sporten instämmer förstås i hyllningskören för Malmö FF och jag tycker om bragdjuryns beslut den här gången. Det är sensationellt på många sätt. För första gången är det alltså ett klubblag som får medaljen. För första gången är det också ett förlorande finallag som tar hand om medaljen. Men fotboll är en världssport och bara att gå fram till final i den finaste av alla kupper för klubblag i fotboll, det är en bragd. Ärligt talat, vem hade trott att någonsin ett svenskt lag skulle figurera i så här fina sammanhang? Undrar om det någonsin kommer att inträffa igen. Fotbollslaget Malmö FF är omdiskuterat. Deras offside-system och långbollande har kritiserats. Det är effektivt men tråkigt. Motvilligt beundrar man förstås lagets konsekvent genomförda spel. Här finns en organisation, en lojalitet och en disciplin som är närmast total. När jag gratulerar Malmö FF så gratulerar jag i första hand Erik Persson som vi såg, han som lagt grunden till det här fotbollslaget, och tränaren Bob Houghton som personifierar klubbens framgångar i år. Och det här, det är väl årets fotbollsbild. Från Malmös bragdmatch mot Wisla Kraków. Tore Servin framme och slår in 3-1-målet, det som definitivt förde fram Malmö FF vidare i turneringen. Vilken underbar bild. Grattis Malmö FF.